Börjar bli desperat här med mina kängor. Jag skulle rekommendera någon att testa det här hemma, men nu blir det en natt till ett tält och jag är så trött på att få skavsår bara för att jag blöta kängor. Så, ja. Vädret är lite grinigt idag, men jag är på förvånansvärt bra humör. Ranas fjällvärld är verkligen fin och har många guldkorn. Den finska konstnären Kimmo har just passerat mig, men jag valde att stanna en stund här i den här fina kojan istället. För då kanske han hinner bygga klart sitt konstverk som jag är väldigt nyfiken på. Oj, vad fint! Och idag lite mulet och lite regn har det varit hela dagen faktiskt, så jag ska sitta och gosa med här inne i stugan. Har ni sett alltså? Nu är jag inte heller så långt ifrån väg tror jag. Men kastruller och diskmedel, tändstickor och ljus och kolla. Fasiken. Och ved. Titta, här späntar de ved. I svenska vindskydd och skär man ved. Ännu mer ved här nere. Var försiktig så man inte spelar stearin i kängorna. Och så får ljuset stå svalna lite så man inte får runt med stearin som får åt alla håll kanter. Så, nu börjar nästan solen komma fram. Och nu är det dags att gå. Det tar emot lite att lämna den här fina stugan. Kojan. Rastkojan. Så blir det. Det är något speciellt med den där känslan när regnet har passerat och solen är på väg. Och för varje steg jag går spanar jag nyfiket efter Kimmos konstverk. Jag vet att han är någonstans kring en bäck och bygger någon form av ett vattenhjul. Och det är intressant att han vill att konstverket inte ska vara beständigt utan att naturen kan ta tillbaks allt precis när den vill. När jag kommer förbi är han inte helt nöjd utan fortsätter att bygga. Men för mig är det roligt att se. Nu så här i efterhand så grämer jag mig lite grann att jag valde att vara lite snål och bara ta stillbilder, för nu ser man inte hur vattenhjulet snurrar. Men det är imponerande och det är roligt att han gör allting själv av material från platsen. Här pikar verkligen hösten. Oj, vad fint. Återigen belönas jag med en sån där kväll när fjället gör en helt mållös. Inte bara är det en magisk solnedgång. Jag hade tänkt fortsätta slå upp mitt nylonhem några kilometer bort. Men kunde inte motstå inbjudan från Kari och Anita. En vinkväll i trevligt sällskap efter kanske lite väl många dagar ensamt till fjälls är alldeles för härligt för att säga nej till. Det får bli en tältnatt utanför Kvitstensdalstunet. Det enda jag kan bidra med det är min svettiga ost som har hängt med i värmen. Systerligt delar vi på vinet och jag bjuds på massa god mat, godis, skratt och energi.
Sauesitta nästa stopp. Ja, det var ju hyggligt. Jag hade inte tänkt kanske att jag skulle vara så social, eller jag tänkte mest tälta och sen gå vidare, men så fick jag vara kvar på en trevlig vinkväll med Anita och Kari. Och så en väldigt långsam morgon, men nu är jag redo. Det är kul de här oväntade mötena. Antingen var den här uppförsbacken extra jobbig, eller så har jag en inte så bra dag. Det är fan slitsamt. Borde jag världens energi. Fulladdat socialt batteri. Och åt mycket mer än vad jag brukar igår kväll. Det är varmt. Det är väldigt fint. Fan, de tror ju man är monster. Kolla. Första trappsteget, det sitter i midjehöjd. Och så är man ute med grisen. Fan. Jag ska försöka kravla mig upp. Jag kastar över den kanske på andra sidan. Så. Oj. Så gör jag. Så. Så måste man vända så inte ryggsäcken tar i. Skicka mig ut för. Så. Så. Mot skärgårdsskogen. Min tanke under vandringen det är att ta dagen som den kommer. I min ursprungliga plan tänkte jag vara ute så att jag har ungefär en etapp, 4-5 dagar kvar som jag gör till vintern. Uppför. Men här börjar jag bli lite knäpp igen. Och tanken på att gå klart hela Nordlandsruta börjar nu gro. Förutom att det skulle innebära fler kilometer än tänkt per dag så är det som vanligt maten som är problemet. Jag är ju redan konstant hungrig och ska jag fortsätta hela vägen ner till Börjefjäll, ja då behöver jag hitta mer mat. Gulligaste Kari skickade med chokolensis. Jag sa att det var svårt att få i sig tillräckligt med energi. Då sprang hon in i köket så hittade hon det här som var glutenfri och kunde skicka med. Det var gulligt, så det ska jag ta idag till efterrätt på lunchen. Jag är sjukt mycket mer sliten än jag trodde. Men jag återhämtar mig snabbt så det är ändå något positivt. Och vilket väder alltså. Wow. Fin utsikt då. Då hamnar jag i Stenuredån. Det är så varken beskrivningen eller kartan någonting var. Vinden tar i rejält och det blir svårt att filma med något vettigt ljud. Och efter en slitsam stensluttning så får jag äntligen se Oxtindan där i fjärran.
Jag blir orimligt glad för det är ett av mina favområden som jag är väldigt peppad på att få återse. Jag är också glad att jag får se de här fjällen en fin vädersdag. Sauvashytta är lockande, men med sikte inställt på mat, ja då fortsätter jag vidare. Äntligen kommer jag undan vinden alltså. Vad stygg. Jag ser någonting. Någon av det där ska vara Umbukta fjällgård, va? Här nere. Där. Ta sikte där. Det är svårt att hitta någonstans att köpa mat faktiskt längs Nordlandsruta. Så nu var taktiken, nu börjar maten sina igen. Så nu är taktiken att vart än jag hittar kan få tag på något, även inte torrmat, så köper jag det. Så, trots stängning så hittar jag en glad tant som ville göra en hamburgare åt mig. Hon slänger på massa sallad, kolla. Det kan vara det jag saknar mest. Jag vill inte så här färska grönsaker. Gott var det. Även om bordsskicket kanske inte är något att skryta om och inget jag är väldigt stolt över. Men så blir det när en snäll dam mer eller mindre kräver att hon får göra en hamburgare till mig även fast det är efter stängning. Och när jag gått utan riktig mat lite för länge, ja, då är det svårt att hålla emot. Umbukta är en spindel i nätet för de som går Norge på langs, eller som för mig längs Nordlandsruta. Och många får också sova över gratis här. Med ett fantastiskt värdskap så passar jag på att sova över, för det verkar ju så lugnt och stilla. Ett perfekt sätt att skrämma en liten trött vandrare. Sätt upp en räv. Och så fort du kommer upp på hemsen där du ska sova. Jävlar vad jag höll på att skita ner mig. Det är en luring. Något kul. Elda gamla kartor. Vissa platser kommer jag komma tillbaka till kanske. Andra absolut inte. Men det är onödigt att bära på extra grejer. 2 delar av Nordlandsruta. Som jag säger hej då till. Efter en väldigt skön natt inomhus så är jag nu på väg till, kanske i alla fall för mig, den här delen av Nordlandsrutans största höjdpunkt. Det är Oxtinnarna. Men jag tycker det är roligt för att jag har varit där både sommar och vinter, men på andra sidan. Så nu ska jag liksom gå runt från andra hållet. Och det är jag väldigt nyfiken på. Det är jättefint fjällområde. Först lite myror passerar. Mer och mer höstlikt. Mer och mer löv som har farit.
tyckte att det small när jag gick. Och mycket riktigt. Ryggsäcken. Jag fattar som inte helt hur den ska sitta. Men jag tänker lägga en tejp här i alla fall där sprickan är. Så får jag se. Så att jag tappar någon del. Och så hängde den utanför när jag stoppar in den. Sådär. Låt nog bara den där ryggsäcken hålla till nästa hytt i alla fall. Det är klart det tär, den är tung, grisen. Du får hålla ut grisen. Vi har 2 mil till nästa hytta, där kan vi kanske se om vi kan laga någonting. Får vi se. Tur i oturen så hände det precis när jag gick förbi en rastkoja. Efter en lunch och lite funderande så fortsätter jag. Men jag går och klurar på hur det påverkar ryggsäcken om jag skulle gå utan stag. Det finns väl en anledning till att den är där. Ryggsäcken är ju också ganska tung. Som bekant så går den under smeknamnet grisen. Och utan stag då borde ju stabiliteten bli mycket sämre. Eller?